Det här är bra för honom. Ja, just det. Lite för fett. Hon är väldigt trygg. Oh ja, men hon är ju gammal. Hon är fyra år och så. Hon har alltså syster till den här tjänsten. Mm. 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 Lite samma typ av fjol. Ja, de jobbade lite lite. Ja, det gör de. Men det var skönt när släkterna är en gott sexen. Mm. Jag ska förstå när jag har så pass chefenliknande. Hon tycker det här är skitkul. Kan vända den. Men hon ser inte mycket som den här tjockskipetsen.